hey, hey, hey. Matematik, vi säger hej, hej, hej till vår publik. Nu ska vi sjunga om minus och plus och cirklar med formen som ratten på en buss. Hej, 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 matematik, vi säger hej, hej, hej till vår publik. Nu ska vi sjunga om tungt och om lätt och att hälften av två är lika med ett.